Jag är här nu. Jag blir glad. Alltså jag är överlycklig över att jag har kommit så här långt. Det får jag ge mig klapp på axeln för. Även om inte jag har så mycket tid med att hålla på med musik på grund av att livssituationen, att jag har två barn att ta hand om liksom, så är det någonting jag brinner väldigt mycket för. Det är inte många som vet det. Alltså, grejen är så att det känns som att jag gör det här för mig själv. Men jag gör det här för väldigt många andra personer som finns i mitt liv och som har funnits i mitt liv. Speciellt för en som har funnits i mitt liv. Min styvfar, han gick bort 2010. Och han var mitt största fan. Han fick mig att tro på mig själv väldigt mycket. När folk tryckte ner mig så var det han som plockade upp mig. Och inte var här med honom. Och inte kunna typ ringa honom bara. Och säga typ jag har kommit bland topp 30 i alla fall. Det är för mig tungt. Gonzalo Flores. Jag har en liten latino i mig och han är fett självsäker. Faktiskt. Jättesjälvsäker. Och, men sen så finns det ju den här sidan liksom, som tar mig tillbaka till verkligheten. Liksom att det kan hända att jag inte går vidare. Och det är den som drar mig ner på jorden. Liksom. Jag har ändrat om lite i låten. Jag har översatt det till spanska. Min största oro är väl att jag ska ta mig vatten över huvudet och tappa den texten jag har gjort om liksom. Så är jag. Gonzalo. Tjena. ¿Cómo estás? Muy bien, ¿y usted? Ah, muy bien, muy bien. Du har ju ett smile som man skulle liksom döda för att ha själv. Du har gjort bra ifrån det, men du har heller inte liksom ökat. Du har faktiskt gått neråt lite grann. Men nu har du chansen att vända det, Gonzalo. Jag har chansen. Jag har fått chansen hela tiden egentligen. Så jag kan inte komma med några undanflykter ändå. Så. Men vi gillar dig. Vi gillar din approach och vi gillar hela ditt liksom, look och sånt. Och din röst. Så nu gäller det att du ger de här 2,5 minuter allt vad du bara kan. Jag lovar att göra mitt bästa i alla fall. Kör när jag känner redo. Alltså, det fanns grejer som inte funkar, vi vet det, ja. Men du får mig tårögd för att det finns en sårbarhet i dig. Alltså du knäckte mig totalt fast att du kom av dig. Alltså så himla vackert, tack. I så fall baserat på den lilla sneak peek man fick. Mm. Och det är ju också så här, när man står på scen så kan man ju inte bara ge upp. Det är absolut det sista man ska göra, är att ge upp. Framförallt också med tanke på hur slutaudition har sett ut för dig, så krävdes det en full pott här. Tack så mycket. I min hjärna så tänkte jag ju, så klant, vad håller du på med? Det var ju en del texter i den här låten som inte kom med, så att säga, om jag säger så. Då är det.
Hur känns det? Inte bra. Det gör det ju inte. Jag kan inte påstå att... När jag började sjunga verserna, då började jag se de här reaktionerna de höll på att göra. Så jag slutade koncentrera mig på låten och tänkte, det här håller på att gå bra. Och så kommer just den delen där jag skablar bort texten liksom. Och då försökte jag rädda upp det med lite wailningar, lite spanska ord. Försökte smöra till det lite på något sätt. Alltså lite lätt krydda gjorde man ju, så alltså, man fallerar lite på texten. Han låtsas glömma den biten. Det var ju den som var svår, man, så han sket ibland när man känner efter med magkänslor. Men får säga så, det var snyggt. Han höll mikrofonen supersnyggt och bara körde på. Nej, lurade ni två alltså. Ja, men det... Men vet du vad? Nej, vi... Faller för billiga knep. När man går och kollar Jola Björn, man vill bli lätt. Det bara faller för billiga knep. Nej, det var inget billigt. Det var ett klassiskt knep. Jag och Kirsti är lite lättlurade. Om att bli förförd och förälskad är att bli lättlurad. Alltså Gonza har ju någonting som är väldigt värdefullt. Han är en karaktär. Många som inte har den fördelen.